det semester. Nu är det vår, nu är det helgdagar. Veckorna är en och en halv dag korta och alla människorna i landet flyr den stora staden där kontorerna ligger som stim, tätt, tätt, tätt. Nu tar också Eldorado lite slarvsemester. Någonstans emellan Dover, Calais. Men det blir ett program idag. Inget genomarbetat, väl uttänkt och djuplodande perspektiv på den svenska tillvaron och de internationella affärerna, utan en tillbakablick. Ett musikaliskt pärlband. En hel del av Eldorado-favoriterna. De som är dagens favoriter, men framförallt en tillbakablick i Eldorado-arkivet. Eldorado i det förflutna. Det började med de här vampyrputande, blodrödsläppade vamparna som väste med giftiga drinkar skvättan i sin näven. Minns ni dem? I 80-talets början. En av dem hette Anna. Like they do in the movies. Med Anna. En stor Eldorado-favorit en gång i tiden. I det här decenniets start. Och så faller vi som en bomb rakt ner genom decennierna. Tillbaka till den tid då brasssektionerna stod som vass i orkesterdikerna. Gnistrade i solen. Ni såg kanske en film om Glenn Miller på TV i veckan som gick. Det här är väl en av Glenn Millers största insatser. Så, nu får ni ta och rulla tillbaka mattan igen och inte fjanta runt och hasa i lägenheten. Så där, slut dansat för den här dagen. Moonlight Serenade. En dansgolvsfavorit från mycket, mycket länge sedan. Med Glenn Millers orkester. Det är mycket bättre för mig. Numera så kan man ju ha ett blåsband, ett blåsinstrument i bandet utan att publiken springer mot dörren. Trots att publiken kanske är en yngre publik, van vid pop. Jazzen flyter långsamt in i dagens populärmusik. Det dyker upp saxofoner och tromboner och trumpeter och diverse blåsinstrument i de tidigare gitarrdominerade banden. Där man tidigare såg röda elgitarrer blänka, där gnistrar nu som kobror blåsinstrumenten. Men så där var det ju inte alls, bara för 10 år sedan var detta någonting speciellt. Då fanns det vissa sådana här jazz-rockorkestrar, typ Blood, Sweat and Tears. Men annars, nej, då var det gitarr bara. Dire Straits är ett gitarrband. Ungefär, men ett svängande gitarrband, inte tungrock. Och de har gjort en sång om ett band som spelar musik med blås av ett annat slag. Ett gammaldags dansband. Ni förstår vad jag menar. Sultans of Swing. Sultans of Swing. Låten som plötsligt sköt fram Dire Straits. Ifrån deras första LP. Och så befinner vi oss i den trumpetfanfar som skjuter genom naturen. Jag cyklar genom liljanskogen och vitsipporna smattrar överallt i dungarna. Kråkorna går och pickar i gölarna. Det är fullt med fåglar som letar kryp och jag närmar mig villaområdena och kastanjerna slår ut som doftande korallrev av marsipan som klänger högt där uppe i luften. Våren regnar ner över stan. Ja, det är ett mirakel och Ted Ström har gjort en sång om det. En sång om ett mirakel, Ted Ströms speciallåt för Eldorado.
Äventyret fortsätter. Regi Kjell Arlinge. En av de stora rösterna från den stora världen som ofta slår ner i Eldorado är Frank Sinatras. Och varje gång han öppnar munnen blir jag lika lycklig. Det här är så konventionellt och vanligt. Som en brevlåda. Som en apoteksskylt. Det är bekant som mina gamla nedgångna skor. Och just därför skönt. Och det är lätt när någonting blir så bekant och hemtamt och faktiskt missa hur vansinnigt bra den här karln sjunger. Frank Sinatra. Eldorado i 60-talet. Frank Sinatra, Nice and Easy. Och som så ofta när Frank Sinatra sjunger så blir det en kombination utav nonchalans, elegans. Han vill gärna posera som sån. Med nyputsade skor promenerande längs gatan. Med en cigarett i mungipan och ett lätt leende som sprider sig över ansiktet. Passar med den posen extra bra här när våren spricker ut över stan, när molntäckena detonerar och människorna känner att själen går ur själen och vi anar inte bara ett mirakel utan ett under av badstränder och de gamla vanliga glassorterna. Jo, vi gjorde en specialinspelning som hamnade på Stjärnornas musik, LP:n som heter Stjärnornas musik. Apropå detta med vår. Det är Beppe Wolgers text som lyfter den här låten. Det är en utländsk melodi. Walking my baby back home. Den översattes till svenska och kom att heta Sakta vi går genom stan. Monica Zetterlund gjorde den på 50-talet och vi spelade in den för Eldorado. Och den finns på samlingsskivan Stjärnornas musik. Detta är Stockholm. När Mälardrottningen släpper ut sitt hår som har befunnit sig i en bly tjock permanent under hela vintern. Botten frusna papillotter som hon nu kastar. Roströda sjunker de i bottenhavet. Och Västerbrons väldiga spann reser sig befriat. Sakta vi går genom stan. Sakta vi går genom stan. Eva Dahlgren. Vackra vårskor här i nya färger, nya modeller. Matchande vårens kläder. Den heter Josefin. Subrett, Botasin. Vacker i linjerna, också i vårens färger. Cyklamen, orange. Och blått och rött och svart. Lätt att matcha till vårens mode. Och sen har vi en Eldorado, den kan jag verkligen rekommendera. Fin kvalitet, helfodrad. I P3 söndagar, 11-1. Musik är lätt att förknippa med dofter, smaker, syner. Musik för med sig minnen. När jag hör Sakta vi går genom stan så tänker jag på mazarinerna och vinerbröna som vi äter i den stora fabriken Radiohuset. För vi satt där på serveringen Gesters vid 80-talets början och bollade med titlar. Vad skulle man kunna hitta på för bra svensk låt och föreslå Björn J. Sundlind att arrangera om för Eva Dahlgren? Och vi beställde in mer och mer mazariner och vinerbröd och tog påtår på kaffet och det blev stora porslinssamlingar och vi skrev på block och kastade titlar fram och tillbaka och till slut så sa
Ja, vill jag minnas alldeles bestämt att jag plockade fram min lilla paradlapp ur fickan när det stod sakta vi går genom stan. Ja, just det. Så var det. Och det är ju Björns och Evas förtjänst att det låter så gnistrande nytt och klart och nyutslaget om den här melodin varje gång. Det vi ska höra härnäst får mig att tänka på juli månad och stora megafoner uppmonterade på badplatsens tak där man då säger: vi har en liten flicka, 5 år gammal, som heter Ulrika, som letar efter sin mamma. Samtidigt som jag dricker kaffe ur porslin som klirrar så där extra som det bara gör i solen. Ni vet, sked mot porslinsfat och så lyfter du koppen och sörplar. Och det låter också solen, själva sörplet. Det är märkvärt hur solljuset färgar om också ljuden. Och badplatsen är förstås full av transistorapparater. Och en sommar var transistorapparaterna fulla av den här killens låt. Wherever I lay my hat, Paul Young. Det är musik som rinner. Den är svår att fånga in. Den är blank. Den är elegant. Den låter ny. Det kom en LP med ett svenskt band. Det har inte varit mycket svensk musik i Eldorado den här gången. Och det är ofta en liten portion svensk musik. Därför att den svenska musiken så gärna har hambohäng bak. Eller låter tung och bedrövad. Och vi tänkte att Eldorado skulle vara ett program som lyfter och flyger över taken. Då finns det få svenska band som passar. Men från starten har Hansson de Wolf varit ett band som hör dit. Och för att bevisa det så tar jag fram skivan som var deras första. Och titelspåret där, det kunde nästan varit nyutgivet. Isigt. Varmt. Ett. Iskalla killen. Iskalla killen, full av mänsklig värme. Så heter Hansson de Wolfs debutskiva från 1979. Det där bandets musikaliska hjul började rulla ungefär parallellt med att programmet Eldorado satte igång. 1980-79 sådär. På den tiden var just denna klirrande, cocktailbubblande musik ovanlig. Och den är fortfarande vad man brukar kalla för osvensk med citationstecken. Det tror jag nog inte alls är sant, att den har något främmande i sig. Att den inte skulle höra hemma i det här landet. Det är bara det att vanligt har det hittills inte varit. Och det är förmodligen en mera sofistikerad sort. Det är svårare helt enkelt. I Amerika på västkusten har detta varit ett stilideal länge. Det flammade upp extra med discoerans glansiga och ytsnabba, smarta musik. Den discostudsen blandades ofta med rockmusiken. Det fanns många som försökte göra en musik som skulle passa dels i bilradion, dels när du satt hemma och bara lyssnade, drack ett glas vin och på diskoteket. Disco, rock, ballad, pop, det finns egentligen inte någon titel som täcker alls. Boss Skaggs är en av de få personer som blev mycket bekant för de här försöken. En annan heter Elliot Lurie. Han gjorde en skiva som är konfektgrann 1975. Och den tog jag fram igen för det här tillfället. Pröva det här. Rainbow Girl, om tjejen som går ner till
det berömda stället Rainbow Bar and Grill och drömmer fåfänga drömmar om att flyta in i den stora smeten. Beställer en drink till och låter en önsketanke till tändas i planeten. Musik. Det kan du fråga dig. Det står i tidningarna ibland. Det används som skällsord. Det kan användas som en smeksam liten komplimang. Själv vet jag inte vad folk menar. Programmet Eldorado, som här fortsätter med sin andra timme, har ändrat karaktär så många gånger vi har styrt i så pass många riktningar att jag inte vet vad man syftar på. Men vissa namn har stått sig. Vissa namn har funnits kvar hela tiden. Och vissa attityder skulle alltid ha passat. Jag tar fram skivan med bandet från England. Som låter så nya, så tidstypiska, att de skulle aldrig ha kunnat göra detta förrän det år som de gjorde. Det är väl en av Eldorado-ingredienserna. Att det speglar tiden så snabbt. Det är som att rycka det direkt ur tidens käft. Den heta andedräkten. Musiken innan den svalnat. Och Eurythmics musik är het ännu. There Must Be An Angel. Eurythmics. Annie Lennox med den karaktäristiskt pepprade rösten. Det här är Eldorado musik. Om ingenting annat är det så är Eurythmics Eldorado musik. Har varit det från bandets start. Har vi velat adoptera dem. Men vad var det som hände förra söndagen, undrar du nu. Den där låten med style lät så underlig i radion. Är det många som har hoppat högt? Som har vaknat och satt på radion och som har ringt upprörda eller euforiskt lyckliga samtal och föreställer sig att de har hört en av landets mest firade dramatiska skådespelare vara insyltade i den här svensktoppsslagdängan Dover-Calais. Ja, det är ett rykte som går på stan. Folk sprider det. Man påstår att det skedde i förra upplagan av Eldorado, förra söndagen alltså. Ernst-Hugo Järregård tillsammans med gruppen Style. Ja, men det är bara inte möjligt. Nej, det är ju inte möjligt. Så därför gjorde vi den kombinationen. De är välkomna igen. Nu. Vilken kombination. Ernst-Hugo med Style. I Dover-Calais. Ah, ljuv landsplåga. Jag tar fram en annan i kategorin ljuva landsplågor. Den här sprutar ut ur varenda megafon när den var aktuell. Kvinnan med tänder så bastanta och gnistriga som en hel stjärnhop. Som en hel klaviatur. Dionne Warwick. Och låten som Bee Gees serverade henne på silverfatet. Heartbreaker. Blev jag väckt mitt i natten och ombedd att snabbt ge namnet på en mycket vacker och sorgsen låt. Ja, vad skulle jag säga då? Först skulle jag avancera låten med Vi har just hört Dionne Warwick. Med Heartbreaker. Vad sa du sen? Ska jag välja en vacker och sorgsen låt? Ja, det...
Rebecca, jag tycker att Your Warwicks låt är vacker och sorgsen. Men det är klart, då måste man höra på texten. Nej, men om jag blev väckt sådär ryckt upp ur lakan och omskakad och sådär, nu säger du en snygg låt, annars så, då skulle jag säga, släpp mig. Jag vet, den här låten med Mark Almond, You Look Just Like a Girl Again, den är vacker. Jag sover nu. You Look Just Like a Girl Again med Mark Almond. Men Eldorado har en alldeles aktuell favorit. Maj månads Eldorado favorit. Tataram tam tara tata paparam pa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 m papri prappam prutti pampapam prover pampamp pa. Eldorado favoriten för maj månad heter Driving Away From Home med It's Immaterial. Det här vill jag höra hela sommaren. När jag ligger i solen och biter i glassen. En sommarlåt, varför inte? It's Immaterial med Driving Away From Home. Fria horisonter i lycklig, ny, engelsk, blåsig popmusik. Äventyret fortsätter. Regi Kjell Arlinge. Ingen genomgång nu av Eldorado-favoriterna vore korrekt. Skulle stämma med ordningen. Om inte Bill plötsligt stod där, bastant som en brävägg. Bill LaBounty. Med den vemodiga rösten. Som skräddarsydd för det här programmet. Vi var ju tvungna att uppfinna Eldorado när Bill LaBounty fanns. Det var ju nödvändigt åtminstone för att skapa ett forum för honom och hans låtar. Så här kastar jag ut ännu en orkidé mitt i det svenska vårvimlet. Sibyllegatan. Skeppargatan. Karlaplan. Radiohuset. Så har vi Eldorado i P3, söndagar mellan 11 och 13. Elvis Presley, paradnummer, Heartbreak Hotel. Och dessförinnan Slow Fade med Bill LaBounty. Skulle jag nu ta någonting ur den stora svärmen av svenska låtar som har bara gått rakt ner i glömskans ocean. Jo, då skulle jag ta den här singeln som Koste Apetrea gjorde. Med titeln som är så bestickande. Som träffar rakt i den ömma och jättestora punkten. Ingenting är säkert i en tidning. Och du hör på Eldorado ur det förflutna. Ingenting är säkert i en tidning. Det är en singel med Koste Apetrea. Glittrande, glad och ostyrig, bångstyrig, lekfull svensk musik. Sån finns. Eldorado ur det förflutna. Fleetwood Mac då. Fleetwood Mac. Dreams. Kalifornisk 70-talsmusik. Jag tar fram en parhäst som galopperar i skymningen tillsammans med Fleetwood Mac. Men han ska väl antagligen lyftas av ryggen. För det här är inte jordbundet. Det är någonting som svävar ovanför Los Angeles skyskrapor. Det är en korp på vingar
som fläktar, som hörs genom musiken, som strävar, vingar som lyfter korpen på vägen in över den internationella flygplatsen och ut över havet. John Stewart och The Raven. Ska man bli flygare så har man en blankett om det. Ska man bli bilskollärare så har vi en blankett om det. Plus om man ska ansöka om vapenlicenser finns blanketter. Om man ska spränga blanketter. Och så har vi naturligtvis Lilla Eldorado som är i program 3 på söndagar mellan klockan 11 och 1.